idag tidigt på tisdagsmorgonen rullade de sista bilarna och därmed också verksamheten ut från den gamla och slitna ambulansstationen vid lasarettet i Köping. I samband med att dagpersonalen gick på sina pass klockan 8 drog också verksamheten officiellt igång vid den nya stationen vid Majaskeka. Och inte långt efter morgonens överlämning kom också de första larmen. Jag tycker att det var lite spännande att komma till jobbet. Jag är på vägen hit och funderar på hur ska det bli och sådär. Vi har ju sett bygget under en längre tid och det byggs upp, så att jag är glad att vi är här nu. Ja, det känns väl lite spännande kan man väl säga. Den gamla stationen var ju föråldrad och hade ju inte hängt med i utvecklingen. Så att nu har vi en station som är fräsch och ska hålla en lång tid framåt. God morgon på er! Och välkomna då till våra nya lokaler som vi kör igång idag. Och nu har alltså den nya och mycket efterlängtade ambulansstationen i Köping tagits i drift. Stora, ljusa, fräscha och ändamålsenliga lokaler för de dryga 30-talet medarbetarna. Att jämföra med de gamla, trånga och nära 40 år gamla lokalerna vid den gamla stationen som var anpassade för en personalstyrka på cirka 10-tal. Förutom behovet av nya och moderna lokaler är placeringen vid Majaskeka och det främsta grundmålet för verksamheten att drygt 90% av alla så kallade prio 1-larm i KAK, alltså larm om akut livshotande symptom eller olycksfall, ska nås inom 15 minuter. Och även om förväntningarna är stora var det ändå lite förvirrat under morgontimmarna. Konfust. Man måste lära sig hitta och få gå igenom saker och var saker är och så. Det kommer nog att ta ett par dagar, men verksamheten rullar ju på som vanligt. Och förväntningarna om att titta liksom på verksamheten, hur kommer det att påverka det här att man är nya lokaler? Ja, vi får ju mer utrymmen och speciellt för utbildningssyfte så är det här mycket, mycket bättre. På fredag den 30 september klockan 18.00 stänger Trafikverket av E18 i båda riktningarna mellan Hallstahammar och Köping. Det är med anledning av att den snart 60 år gamla rörbron vid Åbybäcken strax väster om väg 252 vid Sörstafors har tjänat ut. Den är så dåligt skick att bärigheten inte längre klarar så kallade dispanstransporter, alltså särskilt tunga transporter. Avstängningen sker på samma sätt som när liknande arbeten tidigare utförts vid Kölstaån och Vinbäcken. Man stänger av helt, gräver bort och byter ut bron för att sedan återställa vägbanan på loppet av några dagar. Under avstängningen kommer personbilar mot Köping att hänvisas via Berg och Morgendal, medan den tunga trafiken leds om via Mungtorp och Ringvägen i Köping. All trafik mot Stockholm leds om via Köping och Mungtorp. Går allt enligt plan öppnas E18 återigen tisdagen den 4 oktober klockan 19.00. När den rödgröna regeringen och finansminister Magdalena Andersson i förra veckan lämnade över budgetpropositionen för 2017 till riksdagen, den klassiska nådiga luntan, innehöll den bland annat de redan omtalade välfärdsmiljarderna. 10 miljarder kronor som är tänkt att sättas av för vård, skola och omsorg och som tillförs kommuner och landsting i form av generella och årligen återkommande statsbidrag. Alltså statsbidrag där kommunerna själva får bestämma hur pengarna bäst ska fördelas. Och Köping kommuns kommunalråd och kommunstyrelseordförande Elisabeth Salmonsson tog emot regeringens budgetförslag med stor glädje. Det är precis det här vi har efterfrågat, att dels att man skulle höja statsbidragen, vilket de låg ju still och var frysta under den borgerliga regeringstiden. Och nu har ju den rödgröna regeringen har ju lyssnat på oss i kommunerna. Dels har de lyssnat och förstått att vi behöver verkligen förstärkning för att klara välfärden. Och dessutom att man gör det genom generella statsbidrag istället för att, som rikspolitiker ofta gillar, att man liksom pekar ut område för område och att de här pengarna ska gå till det och det ska gå till det. Men det är ju vi ute i kommunerna som vet var behoven är störst och var pengarna behövs bäst. Så att här har man alltså lyssnat på oss och det är vi väldigt glada för. Köpings kommun står i likhet med många andra kommuner i landet inför flera stora utmaningar inom välfärden de kommande åren. Och ett tillskott på i runda tal 24 miljoner kronor för 2017 är förstås ett välkommet tillskott för Köping.
Utfallet av det extra statsbidraget beräknas dels utifrån befolkningsmängden i kommunen, dels utifrån antalet asylsökande och nyanlända. För kommunerna i vår region innebär det preliminära utfallet för 2017 enligt SKLs beräkning per augusti att Arboga erhåller 16,7 miljoner kronor, Hallstahammar 13,8, Kungsör 11,4 och alltså Köping 24,6 miljoner kronor. Storleken på bidraget är sedan tänkt att revideras för de kommande 4 åren. I december ska riksdagens kammare besluta om förslagen. Och om vi tittar då på behoven här i Köpings kommun, då, vad ser du för prioriteringar här framöver? Ja, våra prioriteringar det är ju att se till att vi har en bra och tillräcklig förskola. Att skolan klarar av att ta emot alla elever på ett bra sätt. Att äldreomsorgen fungerar på ett bra sätt. Det är ju de stora områdena plus det sociala området. Det är ju de, om man tittar på budgetmässigt så är de absolut på 80-85% av budgeten. Så det är ju de prioriterade områdena. Men samtidigt så för att hela välfärden ska fungera så en del i det är ju också att se till att infrastrukturen fungerar. Så att det finns gator och vägar och cykelbanor och sånt att ta sig fram på. Att det finns möjligheter till en aktiv fritid. Att vår yttre miljö är vacker och inbjudande och trevlig. Att det finns vatten i kranen och värme i elementen och sånt. Så att helheten är väldigt viktig.